So dito po nesta yan. Front for a gong and so your way at least ka taruten or direct. Parentes of fidel tuo ili ka mehundra. Odo harvi ruten or til boda direct. So harvi S adarmetri ili ka med positive negative tu. So for minus trip til boda led no do. So harvi skata bort Esther. Jag har skrivit för 41. S är lika med negativ 3 plus minus 10. Det går bra också att skriva plus minus 10 minus 3. Nu kommer det igen. Okej, hoppas att den stör inte er. Det går bra som jag säger nu då. Att det går bra att skriva på det här sättet också. Men ja, vi är vana vid är så här redan. Det är en vana redan. Så jag skriver på det här sättet. Så har vi S sub 1 nu då. Så har vi negativ 3 plus 10. Och sen S sub 2 är lika med negativ 3 minus 10. Så har vi 7. Sen här negativ 13. Så tar vi B. Så har vi S där med 4 i parentes i kvadrat. Så har vi 36. Så tar vi ruten ur avoda. Så har vi S där med 4. Är lika med positiv negativ 36. Så minus 4 där. Minus 4 där. Så har jag S är lika med negativ 4. Är där med också det här med. Oh, sorry. Vad gör jag? Klant. Jag klantade där. Jag skadade 6 där. Så, när S av 1 är lika med negativ 4. Är där med 6. S av 2 är lika med negativ 4 minus 6. Så den här är 2. Den här är negativ 10.